klart. Ett. Två. Kör. Galopperar gör ett Pompano Dream. Invändigt har vi två Ice Tops Magnum utifrån, tre Ecos Girl, fyra Swift Like a Dream som nu galopperar galopp även för fem Smashen. Uppe som andra då sju My Lonely Guy, där som tredje sex WLL. Men ledningen den har tre Ecos Girl i rygg på ledaren, sju My Lonely Guy, tredje inner för sex WLL, fjärde inner två Ice Tops Magnum. Alldeles strax upp till 500 meters passeringen med tre Ecos Girl i täten. Så har vi travat 500 meter på en 21. Tittar vi en bit i det fältet ser vi som första häst i andra spår nummer 10, Fröken Svår. Med i Dennis rygg 11, Holiday Man. Sedan är det tredje ytter för 12. Diskvalificerad nummer 1, Pompano Dream, Stellan Lundqvist. Tredje ytter 12, Amapola. Femte inner för 8, Victory Piper. En bit ner i fältet, 5 Smash en som 4 i andra spår. Samtidigt som vi nu kommer upp till 1000 meters passeringen, ledande 3 Ecos Girl. Travar kilometern på en 20. Avslutar hela gör 4 Swift Like a Dream när vi nu är ute på slutrundan. Dryg längs ledning för 3 Ecos Girl. 7 My Lonely Guy finns i rygg på ledaren, där i andra spår 10 Fröken Svår, 11 Holiday Man. Som i sin tur följs av 12 Amapola, 3 inner 6 WLL. Ledande 3 Ecos Girl ute på sista långsidan. Håller fortsatt längden till utvändige 10 Fröken Svår. I rygg på ledaren där har vi 7 My Lonely Guy. Paret bakom 6 WLL, 11 Holiday Man. Vi går in i slutsvängen med 3 Ecos Girl i ledningen, där i andra spår 10 Fröken Svår. Sedan har vi som tredje 7 My Lonely Guy, några längder ner till fjärde hästen 6 WLL. 10 Fröken Svår har ett litet övertag på invändige 3 Ecos Girl, där bakom i andra spår nu 7 My Lonely Guy. Grepp vid upploppets början för 10 Fröken Svår. 10 Fröken Svår har övertaget här vid upploppets början. En bit ur banan provar 6 WLL, invändigt 3 Ecos Girl. Men det ser ut att bli Olle Goop igen. 10 Fröken Svår.